eller vem definierar du som dina föräldrar idag? Min fostermamma. Som jag träffade 2004, 04. Då flyttade jag dit. Och hon visade mig verkligen att familj inte betyder blod. Det betyder hjärta. Jag minns att jag firade inte min födelsedag när jag var liten. Jag hade nästan glömt bort hur det var att fylla år. Och då gjorde hon speciellt att när jag hade namnsdag, då gjorde hon lite extra firande då. Och då använde hon en vecka, hon hade som en liten vecka bara för mig och liksom fira att visa att du är viktig och du finns. Så att vi brukar fortfarande än idag fira min namnsdag. Bara för att så här, det har blivit en tradition av okej, men du har inte fått fira så mycket. Nu gör vi en till dag att fira. Så att du verkligen känns hur det är att fira. Nu är det så här att det inte alls blir någon riksdagsomröstning idag, utan den 26 maj kommer riksdagen både att debattera och besluta om den nya barnfridslagen. Istället så ska vi gå vidare med vår fördjupning om socialtjänsten och vi kommer att prata om hur det är att bo i familjehem eller jourhem. Vad socialtjänstens roll och ansvar är i de här frågorna och lite hur det kan vara både när det blir bra och när det inte blir så bra. Har du någon känsla av hur det funkar i praktiken? Liksom? Är det många barn som byter familj? Alltså jag tänker att det också är en fråga om att men jag klickade inte med det här familjehemmet. Precis. Jag tänker att dels beror det på vilken grund som man kanske är placerad. Det finns ju två olika lagstiftningar i det här. Man kan vara placerad enligt socialtjänstlagen. Och då är det en frivillig placering som bygger på att man som barn och förälder har samtyckt till placeringen och att man då som barn över 15 samtycker till placeringen. Men annars så är det ju att man kan vara omhändertagen enligt LVU-lagstiftning, alltså tvångsvårdslagstiftningen. Och då har ju vi som myndighet ett större mandat och kan ju liksom bestämma över en som vårdnadshavare och en som barn på ett helt annat sätt. Och där tänker jag att oavsett bakgrund till placering så ska man ju alltid lyssna till barnet och vad dens önskan och röst är. Och den ska ju vara delaktig i det här. Men hur det funkar i praktiken, det händer ju såklart att barn får byta och får flytta runt. Men det kan inte jag säga liksom att det handlar om oss eller om barnet eller hemmet. Det är väldigt unikt så. För mig som jobbar med äldre barn 10-20 så kan det ofta handla om att exempelvis att barnen har det händer så mycket runt omkring att de som har uppdraget inte känner att de kan klara av att ta hand om, alltså säkra vården. Och då kan de säga upp en plats och så måste man som barn flytta. Det kan också handla om att man som förälder, att vi kommer på att den här familjen till exempel inte alls liksom, lever upp till de förväntningar och de mål som vi liksom betalar för och liksom, har liksom vårt uppdrag kräver, de kraven vi har. Och då säger vi upp platsen. Och då blir ju tyvärr den som blir lidande är ju barnet, att den kanske egentligen rent liksom relationellt har fått en fin kontakt med föräldern eller familjen, men att vi ser att de kanske missköter sig på ett mer liksom annat plan. Och det är ju också tragiskt. Det är ju där vi ofta hamnar, tänker jag, att det är ett barn som blir drabbat. Och ett barn som ofta är placerat är ju kanske van också att man inte har andra vuxna som litar på en eller gillar en, och så blir det ett uppbrott efter uppbrott efter uppbrott, och det är ju fruktansvärt tråkigt. De barnen som är placerade är ju de som behöver oss mest, men som också har störst behov. Och där är det viktigt att vi, barnet, men också familjen eller hemmet som de bor hos har tålamod och överseende med vem det är man har hos sig. Och att man liksom kämpar tillsammans för att barnet ska få ha det så bra. Eftersom ens föräldrar inte har klarat av det så måste vi agera föräldrar och hjälpa det här barnet tills den blir vuxen. Ja. Hon visar mig att allt handlar inte om pengar. För hos de andra jour- och fosterhemsfamiljerna jag har bott hos, då har det varit nästan lite slaveri skulle jag vilja säga. De har använt mig och mina andra fosterbröder och systrar och kusiner som jag hade då till arbete, men det förstod inte jag då. Sen när jag var äldre flyttade jag till ett fosterhem också innan jag tog studenten av olika omständigheter. Och för första gången i mitt liv så fick jag reda på att de fick betalt av att de hade mig. När jag bodde hos mamma, hon pratade aldrig om pengar. Hon pratade aldrig om hur mycket hon fick. Behövde jag ett par nya jeans? Jag fick ett par nya jeans. Jag fick presenter, julklappar.
För vi har en ambassadör som har lite använt som tjänstefolk i en fosterfamilj. Alltså så här hur, och alltså farit illa också i fosterhem. Hur utses fosterhem och hur följs den placeringen upp om hur barnet mår hos en fosterfamilj? Och får vem som helst bli fosterfamilj? Ja. Jag tänker hos oss så, för det första så har vi en helt egen enhet som jobbar med den typen av placeringar. Alltså när barn som bor längre tid i en familj. Och precis, det heter idag familjehem. Förut tror jag man kallade det väldigt mycket för fosterhem, men jag tänker att det heter familjehem idag. Och jag skulle säga att hur man blir ett familjehem överlag är ju att man utreds. Och det är en utredning som man gör här på socialtjänsten. Jag tänker väldigt mycket så här basala frågor kring vem de är som familj. Men också att man såklart ser över misstanke och brottsregister. Så där bygger det liksom på att, tänker jag, att man som socialtjänst har utrett familjen och att det finns ett förtroende för dem i det uppdraget, den familjen, att sköta det. Sen så ska man ju följa upp den här vården, alltså den placeringen ska ju följas upp. Minst var 6:e månad görs den ju liksom på ett större sätt, då även liksom det går upp på nämndnivå, alltså till våra politiker, att de godkänner en förlängning av placeringen. Men annars är det ju vi som har ett ansvar att se över och att barnet i fråga ska må bra där i familjen. Typ det här med bestraffningar. Jag minns när jag bodde i ett jourhem innan jag flyttade till hon som jag kallar för mamma idag. De använde olika typer av bestraffningar, typ när man inte åt upp maten. Eller när man kanske kom sent till maten. Eller de hade en lada, minns jag. Och jag fick mocka väldigt mycket eller mocka mycket bajs. Och fixa med höbalar. Och jag var ju liten, jag var ju bara 4. Så att jag var inte så jättestark. Och råkade du tappa någonting, då kunde du få en hink med kallt vatten över dig. Du kunde bli utsparkad i vintern. Du kunde få maten över dig om du inte åt upp maten. Och alltså då var jag ju bara rädd. Och jag tänkte ju att allt jag gör är bara fel. Och det sänkte ju min självkänsla till botten. Så när jag flyttade till hon som jag kallar för mamma. Jag minns första natten jag sov där. Och hon öppnade dörren. Och jag var livrädd och tänkte, vad ska hon göra nu? Varför öppnar hon dörren så tidigt? Har jag gjort någonting? Ska hon slå mig? Och det första hon säger är, vad vill du ha till frukost? Och jag var helt så här, frukost? Får jag välja? Hon bara, ja, det finns O'boy, det finns mjölk, det finns leverpastej, det finns saltgurka. Och jag tänkte, men gud, vad är det här? Vad har jag gjort för att... då tänkte jag att det måste finnas en hake. Det måste vara någonting. Så fort jag har ätit så kommer det någonting. Jag gick upp, jag var lite darrig, jag vågade knappt äta. Men jag åt och det hände ingenting sen. Och då kände jag, men va? Är det så här det ska vara? Jag blev som i chock. Och efter det man kommer ju till insikt att nej men gud, sättet som jag har blivit uppfostrad på innan, det är ju, alltså det är inte ens acceptabelt på en enda världskarta. Så att, nej. Det är hemskt. I min roll som jag har som socialsekreterare så har vi ett uppföljningsansvar. Och där är det också viktigt att barnen får komma till tals. Och att barn får säga hur de tycker att de har det. Och det ges ju i de forumerna när man har de här uppföljningarna. Sen är det väl också, tänker jag, en väldigt stor svårighet i att man som barn kanske har en egen uppfattning, en annan uppfattning än vad såklart vi som myndighet har. Och där är det ju alltid viktigt att fånga upp de skillnaderna. Men att det kan ju vara så ibland att beslut går emot ens egna liksom, önskan eller vilja. Men det ska ju inte handla om att man som myndighet vill att barnet ska fara illa. Mm. En sista fråga då. Ja. Hur har det varit att bo i fosterhem? Väldigt, väldigt blandat. Jag skulle säga att av min erfarenhet så 8 av 10 fosterhem antingen gör det mest för pengarnas skull eller har helt fel värderingar och sätt att se på uppfostran. Men om du väl hamnar hos en rätt fosterfamilj så kommer den verkligen visa dig att, som jag sa innan, kärlek betyder inte blod, det betyder hjärta. Det har gett mig väldigt mycket erfarenheter. Det har gett mig också väldigt mycket fördomar. När jag var liten så var det ofta fick jag höra kommentaren, din mamma och pappa älskar inte dig för att du bor inte med dem. Eller bara, men gå till din fake mamma nu då.
fick jag höra väldigt ofta. Men då lärde jag mig att jag vet mycket väl om att den kärlek jag får av min mamma, fostermamma, som jag kallar för mamma, för att det är exakt vad det är min mamma. Hon har förtjänat rätten att kalla sig för mamma. Ger mig exakt lika mycket kärlek som mina vänners biologiska mamma.